Då ska ni känna er hjärtligt välkomna tillbaka till studion här på Stora Aktiedagen i Stockholm. Jag heter Ola Jansson och jobbar med utbildning på Aktiespararna, och inom det jobbar vi bland annat med Hitta kursvinnare, vårt aktieanalysprogram. Som ni ser bakom mig så är det en solig och fin dag i huvudstaden idag. Men det är lite kallt och bistert faktiskt. Och bistert är ju verkligen något det har varit på börsen de senaste 2 månaderna ungefär. Tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur börsen har utvecklat sig. Vilka aktier som har gått bra respektive dåligt. Och samtidigt titta lite grann i Hitta kursvinnare när vi gör det här. Så vi hoppar in i programmet. Häng med så får du se. Tittar vi på börsen just idag så börsen som helhet är upp 0,77% just nu. Vi tittar i Hitta kursvinnares tekniska analysmodul och vi har realtidskurser så vi är uppkopplade mot börsen. Vi ser här att vi har hela dagens utveckling. Börsen öppnade med ett skutt uppåt i morse. Sen har den legat ungefär på samma nivå hela dagen. OMX30 är plus 0,85%. Och tar vi och tittar på det här i ett litet längre perspektiv så ska vi se hur det ser ut. I Hitta kursvinnare så kan vi zooma bakåt i tiden. Och zooma ut helt enkelt, och vi ser här att vi har faktiskt väldigt mycket historik. Vi är över 30 år bakåt i tiden. Och vi ser också att vi i år, alltså 2018, har noterat all time high på det breda börsindexet. Och att vi gjorde det den 3 oktober. Efter det så har det dock gått raskt utåt och vi ser att som mest så har börsen under sedan dess gått ner nästan 14%. Nu har det studsat upp här de senaste dagarna så att vi befinner oss på en nedgång på ungefär 11% sedan början av oktober. Tar vi motsvarande siffror för OMX30 så ser det i stort sett likadant ut. Då är nedgången, hade faktiskt en topp lite tidigare där i slutet på augusti, men från den 3 oktober så var nedgången som mest 13,7%, och nu med de senaste dagarnas rekyl här så är vi på ungefär en nedgång på 11%. Hur har då de olika aktierna utvecklat sig under den här perioden? Ja, självklart har de ju flesta gått ner, men låt oss titta i Hitta kursvinnares modul kurslista och se vad vi kan hitta. Om vi ställer in den på börslistor och large cap och sedan ställer in den här datumperioden på just från den 3 oktober fram till och med idag. Hur har aktierna utvecklats då? Vi får dem här i alfabetisk ordning. Men vill vi se vilka som har gått bäst respektive sämst så klickar vi på den här procentkolumnen. Och då ser vi att Fingerprint under den här perioden när börsen faktiskt har gått ner 11% har gått upp 19%. Och ICA-gruppen god tvåa på 14%. Klickar vi en gång till på den här kolumnen så får vi se vad som har gått sämst på large cap under den här perioden. Veoneer minus hela 36%. Leo Vegas tätt därpå minus 35%. Lundin Petroleum en nedgång på 32%. Låt oss hoppa in och titta till Lundin Petroleum till exempel. Kan vi utläsa något intressant i kursgrafen här? Vi högerklickar och väljer öppna i TA. Då får vi se utvecklingen på Lundin Petroleum. Och vi ser att 2018, trots den här rejäla nedgången de senaste månaderna, så är aktien på plus under 2018. Hur ska vi agera i den här aktien just nu då? Ja, det finns ju väldigt många olika varianter på hur man kan göra aktieanalyser, och framförallt inom den tekniska
analysen. Men en väldigt bra variant som jag själv använder mig ofta av är att man gör en trendanalys och ritar en trendlinje. I Hitta kursvinnare så gör man det genom att man klickar på den här linjesymbolen nere till vänster. Sen så tar man och ritar sin trendlinje genom att ställa sig där man vill börja dra linjen. Hålla inne vänster musknapp, dra ut linjen med knappen intryckt och sen så släpper vi helt enkelt musknappen när vi är klara. Alla ser att det här pekar neråt och det man kan använda den här trendlinjen till, det är att man låter bli att köpa den här aktien fram tills att trendlinjen bryts. Det vill säga när den här kursen går igenom trendlinjen. Då får vi ett så kallat trendbrott och då bör kursen enligt teorin sätta fart uppåt. Så länge vi har en fallande trend, då är teorin att aktien ska fortsätta neråt. Och då känns det ju inte aktuellt att köpa, utan då är det bättre att vänta tills vi får det här trendbrottet. Den här taktiken med trendlinjer kan man använda sig av både på kort sikt och på lång sikt. Är man intresserad av kortsiktig aktiehandel, då klickar man på den här lilla rullgardinsmenyn som heter period och ställer in den på 5 minuter. Då är varje sån här stapel som ni kan se motsvarar 5 minuter och även på de här, alltså en betydligt mer kortsiktig placeringshorisont, så går det utmärkt att dra de här trendlinjerna. Så att det gör strategin väldigt, väldigt bra. Den funkar på alla typer av aktier och den funkar på alla typer av tidsperspektiv. Låt oss titta igen i kurslistan om vi kan se någon mer aktie som har gått ner mycket. Vi har en bit ner här, Volvo B, som sedan börsens topp där i början på oktober har gått ner 22%. Vi tittar till den i TA. Och vad ser vi då? Jo, en liknande bild som vi hade på Lundin Petroleum. Vi ritar vår fallande trendlinje och vi inväntar trendbrottet innan vi köper. Svårare än så behöver det faktiskt inte vara att göra enkla former utav aktieanalys. Pröva själva så får ni se. Då ska vi ta och rikta blickarna åter mot en sån här presentationsrunda med spännande bolag. Vi har i sal 1 VBG Group. I sal 2 har vi Akoner. I sal 3 har vi Magnolia Bostad och i sal 4 har vi Redwood Pharma. Mycket nöje och välkomna åter.